Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike öppna paket. Ett Wish-paket, yeah! Vad har vi? Ser vi kommer. Ingen idag. Ja, där kom du. Vad kan du dölja sig från fasta i klistret? En ring. Två. Och inte mer. Då ska vi se. Är det två lika? Jajamän. Då öppnar vi den och tittar hur den ser ut. Åh! Oh, vad coolt! Vi ska se, sätta den här. Ett hjärta. Jag vet inte om man kan se det här, men en sten och ett hjärta på den. I alla fall. Jag lägger in en bild. Så, nu kunde ni se att det var ett hjärta och allting. Och den är skithäftig. Klart godkänd är den faktiskt. Den gillar jag. Så att... ja, den får 10 av 10. För den är så pass snygg. Den sten och grejer och sånt. Klart godkänt. Ni får ha det bra. Så ses vi i en annan video. Tjingeling!